Joakim Lund, Anton Karlsson, Oskar Stillerstrand och Henrik Rosberg. Och först då ett stipendium från Norra Möre Hushållsgille. Och så till Joakim, Blackstad pojken. Det var Anton som fick nu, och så Oskar. Och Henrik. Och ni ska naturligtvis också, pojkar, få en guldmedalj. Två blir det ju inte. Gratulerar grabbar och en varm applåd. Då tackar vi Örjan och Björn så mycket. Och nu har vi ett stipendium som är instiftat av en före detta lärare på skolan, Rune Karlsson. Och det är Mikael Gustafsson som ska säga någonting kring det. Välkommen fram. Ja, Rune hade inte möjlighet att komma idag. Och han instiftade det här stipendiet för ett antal år sedan. Kan man någonting att tänka på, Lasse? Och kriterierna för det här stipendiet är att det tilldelas elev som förutom en god kamrat också en god förebild för ordning och reda vid och omkring maskinarbeten och som självständigt löser uppkomna problem på ett bra sätt till gagn för det praktiska skogsbruket. Och det här stipendiet 2011 det tilldelas Joakim Lund. Stipendium som också är instiftat av en före detta kollega och han är här idag. Han heter Arne En och du är välkommen fram. Ja, jag slutade här för ett antal år sedan och när jag gjorde det då fick jag en slant här. Det var väl ett avgångsvederlag gissar jag. Eller också var jag, mina kollegor glada att bli av med, men jag vet inte vilket. Men de pengarna tog jag i alla fall och gick till Högsby Sparbank. Och sa att ni ska inte ni vara med på ett stipendium som vi kan ha tillsammans. Och de ställde upp då för de har alltid haft många elever här. I år olyckligtvis är det inga elever ifrån Högsby på manliga sidan. Det är ett skogligt stipendium alltså. Det där nu instiftar vi särskilt för att skogsproduktionssidan tycker jag är lite eftersatt. Och jag vill inte säga att det var det på skolan, för det vågar jag inte säga, men i alla fall, jag var intresserad av det. Så då tog jag och sa att de som är intresserade ifrån Högsby i första hand ska få det. I år är det Anton Oskarsson. Anton Olsson kan få be att komma fram. Och så vill jag också säga grattis till er allihopa, både manliga och kvinnliga här, och önska er lycka till i fortsättningen. Personalen som arbetar på skolan har samlat in en liten slant var och vill premiera då ett stipendium som heter Hyvans elev och Lars Nygren ska säga lite kring detta. Ja, orsaken att jag ska säga något är att jag från början blev inblandad. Jag är inte initiativtagare men jag skrev motiveringen. Jag har glömt den. Men
en hyvens elev, det hette hyvens kille från början, men fick ändå stå med tanke på trevliga tillskottet på feminina sidan. Och det fanns många goda kandidater som vi diskuterade på måndagsmötet. Det var någon som föll undan som hade kört lite fot någon gång. Annan som hade syns med någon ölburk. Men Erik Andersson hade vi inte något att anföra emot, utan vi grävde ganska ut, men vi hittade ingenting som låg där till last, utan vi samtidigt personal tycker nog att det är en jävla bra kille. Och innan du kommer fram ska jag bara kommentera Gustens passning här om stipendier. Jag har redan instiftat ett till aktsidan. Vi hade ingen avgångskurs i år, så jag behövde pengarna själv, men nästa år kanske det blir någon liten slant. Den här från början att det är pengar i en liten guldpåse här, och att man fick lägga vad man ville. Och det är någon krona här, en krona där, men det är faktiskt 1000 spänn här, så det är inte så dåligt. Välkommen igen. Nu har vi 3 stycken stipendium kvar, så ni vet ungefär tiden. Och nu kommer det 3 stycken hundstipendier på slutet. Och jag ska be att Lonja Nips kommer fram och berätta om stipendierna. Det handlar om bra studieresultat, det bästa och det näst bästa på hundkurserna. Välkommen fram. Fina arbete i framtiden också. Och de som hade möjlighet att få det här är de som är medlemmar i Nybroklubben. Och den här personen, Sandra. Jag ska säga till er, så att inte ni undrar nu, ni som har fått ett litet inplastat stipendiebrev. Det kanske inte sitter några pengar på dem. Och det är inte så att vi på något sätt har lagt beslag på dem, utan vi tänkte minimera pengahanteringen, så vi sätter in det på era konton. Och det kan vara så att vi tar kontakt med någon av er där vi saknar kontot, men ni har varit jätteduktiga. Så en stor applåd till för stipendiaterna. Efter stipendieutdelningen så är det dags för betygsutdelning, och jag ber att klassföreståndarna kommer fram här, så ska ni få dela ut de fina betygen. Bara för att komplicera lite så kör vi med halva styrkan här. Marcus Eriksson. Viktor Johansson. Om det inte är helt fel så är det Oskar.
Anton med efternamnet Karlsson. Johan. Joakim Lund. Och så kör vi Emil Bengtsson. Anton Olsson. Blir du överraskad nu, Niklas? Wolfsberg, Henrik. Tim Andersson. Mikael Rosenqvist. Och Marcus Andersson. Jesper Schell. En Andersson Jens. Viktor Stenbäck. Och jag leder med Erik Andersson. Och så har vi Adam. Hundkursen får sina betyg också och jag ska assistera Lonja här. Jag tror du får ta mikrofonen med. Nu är stipendium utdelat. Betygen